Välkommen till Söndrums kyrka och helgmålsandakt. Imorgon så är det andra söndagen efter 13:e dagen och temat är livets källa. Vi inleder med att sjunga psalm 236. I Guds, den treeniges namn, låt oss be. Gud, du som råder över himmel och jord och som i din son har uppenbarat din härlighet, öppna våra ögon och hjärtan så att vi i hans ord och gärningar ser din kärlek. Genom din son, Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Jag läser evangelietexten från Johannes, det femte kapitlet. Jesus sa, om jag själv vittnar om mig är mitt vittnesbörd inte giltigt. Men det är en annan som vittnar om mig och jag vet att hans vittnesbörd om mig är giltigt. Ni har sänt bud till Johannes och han har vittnat för sanningen. Jag vill inte ha något vittnesbörd om mig från någon människa, men jag säger detta för att ni ska bli räddade. Johannes var en lampa som brann och lyste, och en kort tid hänfördes ner av hans ljus. Men jag har fått ett starkare vittnesbörd än det Johannes gav. Till de verk som Fadern har gett mig i uppdrag att fullborda, just de som jag utför, vittnar om att Fadern har sänt mig. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Som så ofta i Johannes evangeliet så behöver man nästan läsa texten flera gånger. Johannes använder en stil som är mer filosofisk och poetisk än de andra evangelisterna. Han upprepar gärna nyckelord som är viktiga för det han vill få fram. I det här textavsnittet så är det verbet vittna och vittnesbörd som upprepas. Jesus säger att om han själv vittnar så gälls det inte. Det kanske blir det vi kallar jäv. Det vill säga att Jesus själv inte var opartisk. Men vilka är det då som Jesus säger vittnar om honom? Jo, han nämner två personer, Fadern och Johannes.
Dessutom säger han att hans handlingar vittnar om honom. Fadern, det vill säga Gud, hur vittnar Gud om Jesus? Vid två tillfällen så berättar evangelierna att det hördes en röst från himlen. Den första gången är vid Jesu dop. Då öppnade himlen sig och en röst hördes som sa: "Du är min älskade son. Du är min utvalde." Den andra gången är på härlighetens berg eller förklaringsberget. Jesus har tagit med sig tre av lärjungarna upp på berget. Där uppenbarar sig Mose och Elia för dem. Och ett moln sänker sig ner och en röst hörs ur molnet. Den säger: "Detta är min älskade son, lyssna till honom." Johannes döparen vittnar också om Jesus. Och vad får vi veta av honom om Jesus? Vid ett tillfälle så pekar han på Jesus och säger: "Där är Guds lamm som tar bort världens synd." Han säger också att Jesus döper med helig ande. Det vill säga att Jesus ger oss syndernas förlåtelse och del av helig ande. Vid ett annat tillfälle säger Johannes också att den som tror på sonen har evigt liv. Även de handlingar som Jesus gör vittnar om honom. Jesus gjorde under, eller som Johannes kallar det, tecken. Han förvandlade vatten till vin, sjukdom till hälsa, död till liv. Det gjorde han för att visa vem han är. Guds son. Ibland kan jag tänka att det vore så mycket enklare att tro om man hade varit med när Jesus gjorde de där fantastiska sakerna. Fast det är inte säkert att det var så. Det var långt ifrån alla som trodde på honom då. Idag så kan vi ta emot vittnesbörd från Bibeln. Vi kan tro på det som sägs om Jesus där. Och vi har dessutom alla de som före oss har följt Jesus och berättat om honom. Vi får vila i tro på det som sagts om honom. Jesus är Guds son. Honom ska vi lyssna till och tro på. Då får vi del av helig ande, förlåtelse och evigt liv. Låt oss be. Gud, tack för alla de som vittnar och har vittnat om Jesus genom alla tider. Hjälp oss att tro och lita på det som Bibeln berättar och de löften som ges till oss om förlåtelse och evigt liv. Låt oss också vara vittnen som visar på Jesus som en källa till liv. Amen.
Ta emot Guds välsignelse. Herren välsignar dig och beskyddar dig. Herren låter sitt ansikte lysa mot dig och visar dig nåd. Herren vänder sitt ansikte till dig och ger dig sin fred. I Guds, Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen.